lyfta över det dåliga stället på fälten. Såg ni det? Ja. Det var ojämnt. Vi körde innan i morse, fyra timmar. Ja, det är en bra tal på små pauser. Ja, då blir man ju lite genomblåst efter ett tag. Han åker ner från Hedlanda nu eller? Ja. Bara små läckage med någon. Asch, rätt och snitt. Ser ju väldigt bra ut, hör du. Hörru, då är vi taxar väl nästan tillbaks och startar och är med nerför backen här. Det går lite uppför.
Ja,